Jag tänker på en plats. En plats formad av människor med en strävan. Ett mål. En plats för alla. Jag ser en förvandling. Tradition. Tillgångar. Och möjligheter. Jag valde Torsplans gymnasium. För jag vill kunna påverka mina studier. Jag valde inte. Efter öppet hus var en självklarhet. Jag vill arbeta med ekonomi. Jag vill arbeta med journalistik. Jag vill hålla på med grafisk design och formgivning. Jag vill studera inom medicin. Jag ska bli arkitekt. Jag vill hålla på med design. Jag vill forska inom biologi. Jag brukade klättra. Jag vill bli civilingenjör inom materialdesign. Jag gillar att lärarna engagerar sig i mina studier. Jag som elev kan göra mig hörd. Vi lär oss av varandra och vi har jävligt kul. Jag får behörighet till alla högskolor. Vi har ett eget café på skolan. Där man kan ta en fika och slappa lite. Skolan är välutrustad. För både arbete och aktiviteter. Vi har ett stort bibliotek. Två aulor. En restaurang. Jag kan repa med bandet i en schysst musiksal. På skolan behandlas alla elever lika, oavsett etnicitet och kön. Vi har gym på skolan för elever. Och en egen idrottshall. Tillsammans kan vi förbättra och förändra.